그럼. 실리콘에 너무 이렇게 붙다라고 왔다. 아, 야, 야. 또 하나 후 미안하다 그럼 그럼 Men då så stod bakom den där staden. Det är inte som om du har något annat. Eller... Ja, precis. Ja, men jag kommer att höra. Jag tror det är en timme bort, ungefär, eller tre kvart. Så det är det, det är dags. Det här slår om plats nummer tre och nummer fyra. Man måste ju säga att man är imponerad. Det går nog ruskigt. Thank you.
han var någon magasin. Tidemans bil och filtertjänst. OK 28 i Grängesberg. Själv Grängesberg. Gränges hyrkart och kontor AB Borlänge. Och